TV4 bryter nu samarbetet med profilen och programledaren Anders Övergård, också känd som Arga snickaren, efter hans agerande på en Robinson-personalfest i Karibien. Detta efter att han enligt Expressens uppgifter ska ha agerat våldsamt mot en kvinnlig kollega på personalfesten. Händelsen inträffade under slutfesten av produktionen av Robinson i Dominikanska republiken i Karibien. Och Anders Övergård, som var berusad, ville köra iväg med ett fyrhjuligt terrängfordon med en annan berusad kollega. Men de blev då stoppade av kvinnan enligt uppgifterna. I samband med det så höjde Anders Övergård rösten mot kvinnan, tog tag i hennes handled och inledde vad som beskrivs som en brottningsmatch enligt Expressens uppgifter. Det stämmer att jag var otrevlig, skriver Anders Övergård i ett sms till Expressen. Jag har bett om ursäkt och det gör jag gärna igen. Det var inte okej av mig och jag är ledsen för det, skriver han vidare. Och nu uppger TV4 att de avser att bryta sina samarbeten med Anders Övergård. Utöver Robinson så var han också aktuell med programmen Sveriges värsta bilförare och Anders och våldet i kanalen. Anders och våldet börjar sändas tisdagen den 21 september och Sveriges värsta bilförare skulle inleda sin nya säsong 2022. Men efter anklagelserna så valde TV4 att lyfta Anders Övergård från det programmet.